Du sitter på tåget trött efter den långa resan. Bort från våld och elände hit till ett fredligt kallt land i norr. Så vad händer nu? När du går av på tågstationen möts du av Migrationsverkets personal på perrongen. De frågar om du vill söka asyl i Sverige. Vill du det så får du åka till ett ankomstboende. Där finns en säng för natten, mat och hjälp med att komma till en doktor om du behöver. Sen ska du gå till Migrationsverkets mottagning och göra själva asylansökan. Det betyder att Sverige officiellt registrerar dig som asylsökande. Migrationsverket har rätt mycket att göra just nu, så det kan dröja innan de har tid för att kolla på ditt ärende. Flera månader kan det ta. Under tiden får du bo på ett asylboende som kan ligga i Pajala eller Västerås, eller var som helst i Sverige. Nu får barnen gå i skolan. Familjen får 50 kronor per dag som ska räcka till kläder, skor, medicin, tandvård, ja det mesta. Har du vänner i Sverige så kan du bo hos dem istället. Efter några månader är det din tur i Migrationsverkets kö. Du får komma dit för ett asylsamtal. Sen kan det ta några månader till innan de tar ett beslut. Denna eviga väntan på en del asylboenden och när ställa eldsjälar, språkcafé eller stickkurs eller andra aktiviteter så att du har någonting att göra. Och så en dag så kommer brevet från Migrationsverket. Svaret på om du får stanna i Sverige eller inte.